Ja, Gunnar. Då sitter vi i mitt lilla utekök här ute på Tvärdeslund. Ja. Och ska veta det att här trivs vi. Här sitter vi hela sommaren. Natt och dag och äter och alla våra måltider. Vi äter frukost, vi äter lunch och äter middag. Här har mycket gäster. Så jag gjorde just det här stora bordet för att vi skulle kunna ta emot mycket gäster. Och ja. Jag känner mig välkommen för jag har fått vara här några gånger. Visst. Och suttit här och ätit och haft sådana fest, kräftkalas och andra kalas. Det har varit så fantastiskt fint ordnat här. Och, ja, det är fint. Man kan leva så här ute på landet och... Jag älskar att bo på landet. Jag är stadsbo från början och skulle aldrig kunna tänka mig flytta ut på vissa, men min fru älskar ju det här med trädgårdar och grejer, så vi har ju en jättefin trädgård. Vi är nästan självförsörjande. Mm. Ja, det är vi faktiskt, vi är mer än självförsörjande. Jag är imponerad av odlingarna här. Ja, jag har ju varit med fräkt. Och skördat och jag får alltid med mig lite goda grönsaker hem när jag varit här. Så det är fantastiskt. Vi har gjort den tillsammans där, tycker jag. En fin sallad. Sallad niçoise. Ska vi smaka på den? Ja, då är vi tillbaka till södra Frankrike. Absolut. Som vi började prata om. Och det är ju fantastiskt område i Frankrike där vi har haft mycket roligt ihop. Herregud. Jag kommer ihåg när ni höll på med någon form av kokbok. Ja, var det inte så? Absolut. Ja. Det var Johannas kokbok. Just det. Johannas hemligheter. Det gjorde vi där nere. Och då hade vi gjort så här att när ska vi göra den? För vi hade så otroligt mycket gäster på krogen så vi kunde liksom inte göra det på restaurangen. Utan då kom förlaget med ett förslag, tack Gunnar, att vi skulle göra den där nere. Och då hyrdes det ju en praktfull villa. Ja, Villa Morris. Underbar. Oj, oj. Poolen 30 meter lång. Ja. Eller om det var 25. Och alltså det var enormt alltså, men och där var ju grillhus och där var ju allting. Oj. Där bodde vi, tror jag, 22 personer där. Och vilken konst det var på väggarna. Jag glömmer aldrig. Jag hade en konsthandlare. Ja. Som kom ner så säger jag, jaha, han, där sitter en Van Gogh. Ja. Alltså, har ingen aning om det. Nej, det var så imponerande. Och så roligt vi hade och vi fick vara med några turer där ni handlade in mat och allt möjligt och jag kände mig. Vi åkte ju ner varje morgon, Christer och jag. Till marknaden i Cannes och gick runt där och så. Det skapade alltså de här, vi skulle göra fyra rätter om dagen. Och då skapade vi de här rätterna när vi var där. Satt på morgonen, tog en calvados, klockan var 6 på morgonen. Eller en pastis eller sånt där. Och Christian rökte, han var ju svår på chitan eller gauloise då. Jo, ja, just det. Och så keps, eller basker. Ja. Nej, men bra. Vad roligt. Det är 40 år sedan. Det är så länge, ja. Det har blivit en fin kokbok också. Det är 42 år sedan. Så gjorde jag. Ja, då hade vi ju roligt där nere. Fick innestan att få vara med där nere med de här. Vi hade ju jätteroligt på... Jag var inte hela vägen till... Och så men... åt vi oss Versé. Absolut, fantastiskt, ja. Fantastiskt, ja. Då träffade vi Tore. Oh ja. Och Tore är min stora förebild eftersom jag har haft förmånen att få jobba inom hans företag i flera omgångar. Och Tore blev en sån god vän som jag har haft mycket glädje av och umgåtts med under alla år. Så det är ju det som har inspirerat för mig. Absolut, det vet jag. Och det ligger så väl i tiden så att det finns mycket fint att ta på det. Jag jobbar ju aldrig med Tore. Nej. Och inte Lallestedt heller, men vi var erbjudna att komma på en resa med honom och laga mat i Fjärran Öster. Då blev vi väldigt goda vänner. Och satt och pratade väldigt mycket om tekniker och hur man beter sig på restaurang och hur man gör. Jag menar, Tore berättade den här roliga historien till exempel om den här damen som klagade. Och de hade gjort allt vad de kunde på alla sätt och vis försökt. Damen fortfarande klagade. Då fick direktören då, Tore, gå in och säga att nu har vi gjort allt vad vi kan. Vi kan inte göra mer för damen. Utan jag föreslår att damen lämnar bordet och går härifrån. Det blir ingen nota naturligtvis. Jag lämnar och går härifrån. Nej, sa han. Jag tänker absolut inte göra. Nej, sa Tore. Då gör vi så här. Bordet lämnar damen. Och så tog de bort bordet. Oj. Tycker jag var elegant. Ja, det är inte och sitter gumman där och lätt att behandla. Ja.
Nej, men Tore har betytt så mycket för mig. Och jag började ju då på Rish som ung kockelev 1958. Ja. Och fick vara med där. Och bland annat så lagade, var med som kockelev och lagade första middagen till Gastronomiska akademin. Oh ja. Och sen har jag haft bra kontakt och relation hela mitt liv och blev så småningom år 2000 invald i Gastronomiska akademin. Och det är en stor ära. Det är ju... Vad är din position i Gastronomiska akademin? Ja, man har ingen position utan man blir invald på en numrerad tallrik. Ja, förstå. Istället för en numrerad stol så är det en tallrik och då sitter jag vid tallrik nummer 3. Okay. Som bland annat innehördes först av Mats Renberg som var etnolog. Framförallt var han etnolog. Jaha. Och det är jag lite grann själv. För jag har haft just det här med måltidshistoria och matens ursprung. Jaha. Som mitt stora intresse. Viktigt. Och det har jag studerat extra och läst in och så vidare. Så att jag har undervisat i det på restaurangskolan i Grythyttan. Mm. Men nu har jag då fått sitta med i Gastronomiska akademin och vi har möten ett par gånger om året. Och jag har ju umgått både med Tore Wretman och Povel Ramel och Hasse Alfredsson och andra kända personer i, just i det sammanhanget. Och det har varit en stor tillgång i mitt liv. Jag är inte med i Gastronomiska akademin, nej, men jag har fått pris. Jag vet, du har fått det. Och de väljer ju inte in egentligen kockar i första hand, utan det har varit personer som har haft andra egenskaper så att säga. Men jag känner mig inte helt som kock heller, men jag har ju framförallt haft en tillgång att jag lärde mig franska när jag var i Frankrike då, mitten på 60-talet. Men nu har jag någonting att invända mot här. Ja. Därför du har sagt det här till mig förut, att jag är ju egentligen inte kock. Nej. Men då kan jag säga det så här. Jag har ju fått många priser som kock och varit med väldigt länge. Och jag har träffat väldigt många kockar. Jag tycker du är en av de bästa kockarna jag har träffat. Du kan bete dig, du kan uppföra dig, du kan laga god mat och så vidare. Att lyssna på dig... Det tycker jag gillar det. Och du är dessutom duktig vid spisen. Aha. Du kanske inte är så snabb. Men det är inte jag heller. Nej. Längre. Men vi vet i alla fall lite grann om det här yrket. För mig har det betytt allting. Och där kan du se, jag har ju vissa gemensamma med Tore i det fallet. Han lärde sig också kockyrket från början. Ja. Men sen utövade han ju inte kockyrket. Nej. I första hand. Nej. Att han blev krögare och jag blev ju så småningom matsalsmänniska. Precis. Och har varit mycket mer i matsalen än i köket. Ja. Så jag kan inte, som du har gjort, jobbat med en brigad med kockar och leda dem i ett kök. Det har jag inte riktigt. Men jag har jobbat i 10 år i kök, i restaurangkök med många fina personer som Werner Fögli och Allan Hult. Så jag känner mig väldigt trygg i min matlagning. Och är man receptiv och ser vad som händer så tar man till. Ja. Och sen just att jag är så noggrann. Ja, det är det. Och det är det som tar tid. Och därför funkar jag inte alltid som kock för att det ska gå undan ibland. Nej, alltså jag vet. Men alltså jag har träffat många stora kockar. Många så. De passar inte heller. De har passerat det här bäst före datum. Och så, de platsar inte i brigaden längre. De får sova vid sidan om på något vis. Men jag menar, det har ju med ålders rätt att göra också. Ja, absolut. Ja, jag har ju lagat mat med Paul Bocuse till exempel. Jag och Christer då när vi höll på. Det var väl ganska länge sedan faktiskt. Men jag såg ju med en gång. Herregud, så Paul Bocuse, han är lite ringrostig va? Ja, absolut. Ja, absolut. Alltså han är spisrostig. Men herregud alltså, men vilken trevlig person. Alltså vilken varm människa. Ja. Han var ju så jag hälsade på i Göteborg. Ja, just det. Det var jag med. Ja, ja, du var ju med. Han hade sin födelsedag Ja. Herregud, vi bjöd honom på det på skaldjursbuffén i de gamla båtarna där. Vad trevligt vi hade. Ja, absolut. Och så jag har ju sett många. Jag var en gång i Sankt Moritz där. Werner Fögel ringde mig och frågade om jag ville åka ner och göra en gourmetfestival. Jag har ingen aning om vad det var. Men vi åkte ner med en liten brigad där, min son, och så var det några killar till som åkte med.
Men vi jobbade ju på allvar, va? Vi tog det på allvar. Ja. För jag, menar, vi, jag tror vi var den enda restaurangen då som inte hade någon stjärna. Vi fick ju det sen, men vi hade ingen stjärna. Och det fanns ju 2-3 stjärna kockar. Men alltså, jag vet inte. Jag var inte så imponerad där. Alltså, det var jag faktiskt inte. Jo, när Bocuse och jag och Roger Verger var bjudna till Caviar House. Då blev jag imponerad. Aha. För då, då käkade vi kaviar. Oj. Och drack vodka och skratta. Och jag är inte så bra på franska, men jag berättar massa jävla rövarhistorier. Och vi ja, det är, och vi hade roligt skratta som satan, alltså jäkligt roligt. Men Paul Bocuse är en fantastisk person som jag också har lärt känna. Och jag har ju varit med honom i hallarna i Lyon och handlat. Och vi hade fantastiskt roligt. Och så fick man sitta längst bak i hans lilla pick-up där med alla råvaror och åka med ut till restaurangen och de lastade ur. Det var en stor upplevelse. Vi var ju nere i Kristi och jag träffade bröderna Troagro. Då levde ju både Pierre och... Han är ju död också nu. Ja, han dog precis. Pierre dog nyligen. Det var fantastiskt. Jean och Pierre. Han med skänket. Ja. Han dog först. Och nu dog Pierre. Och jag är så glad att man har fått uppleva honom så länge. Och varit med i så många år. Så jag träffade honom bara för något år sedan. Nu gick han bort. Han var en fantastisk person. Ja. Underbar person. Han tog in oss en gång när vi satt på en kockamiddag i Paris. Längst ut på kanten satt Christer och jag. Och då undrar ju alla då, hur många stjärnor har de där? Vad är det för folk? Vad är det här? Var kommer de ifrån? Ja, svenskar då. Hur många stjärnor har de? Nej, så säger Pierre, de har inga stjärnor. För man delar inte ut det. På den tiden, ja. Man delar inte ut en stjärna i Sverige. Så va? Men om jag får säga... Vad jag tycker, för jag har varit där, så har de 2. Ja. Och då tog allihopa och skålade med oss. Skål. På ett väldigt elegant sätt. Ja, jättekul. Då kände man att man var med i gänget där. Ja. Ja, det har min stora glädje har jag då fått träffa alla de här stora franska köksmästarna. Bocuse och Troagro och Chapelle. Och du hade ju mycket med Chapelle. Ja, jag hade mycket med honom att göra. Och även Girardet i Schweiz då. Så att exakt. Jag har haft så stor glädje av det här. Det har gett mig så mycket. Då kan man berätta, tycker jag. För alla våra tittare nu vet inte vem Chapelle var. Nej. Och inte Girardet heller. Nej. Så var en av århundradets, utsätter ett av århundradets kockar. Absolut. I Schweiz. Jag kan säga då att Girardet var... Eller är fortfarande den som jag sätter högt upp. Och han lever fortfarande, Freddy Girardet. Och han tragiska är att hans efterträdare, båda hans efterträdare är borta. De har dött. Ja. Men han själv lever fortfarande kvar. Och han ansåg jag vara världens bästa restaurang på sin tid. I Crissier utanför Lausanne låg han. Ja. Och jag har ätit många måltider där och njutit varje gång. Jag åt en anka där i en väldigt lätt sås på i. Så väldigt lätt syra. Ja. Och då kommer hovmästaren in och han med tummen då, och trancherade den här superelegant. Och inte la den i såsen som jag gjorde på någon annan fin restaurang. Villeneuve heter han. Hette han Villeneuve, ja. Väldigt trevlig. Och sen hade man en egenhet där att alltså, villistan var ju gigantisk. Det var enorm, alltså, som det är på sådana här. Men då ville vi ha ett råd vad vi skulle dricka till den här ankan. Ja, då kommer han med ett vin som var väldigt bra. Ja. Men kostade lite mindre än medel. Ja. Vilket jag tycker är snyggt. Absolut. Det finns ju restauranger när man ber om råd. Jag gör ju inte det så ofta i och för sig, va, men... Och så tar de in när vi är för 3-4-5 tusen. Ja. Det är ju förfärligt. Alltså. Det ska man inte göra. Nej. Men den ankan, den hade gått, den smakade precis som den skulle. Mm. Och det här krispiga fraset. Och ändå rosa inuti. Men vet du, det är 3 saker som jag har lärt mig av Girardet i hans matlagning. För jag har haft mycket med det att göra. Jag fick ju 2 kockar från honom som jobbade hos mig på Grappor. Okay. Och det är då att man ska välja
råvara mycket noggrant. Det är nummer ett. Och nummer två är att man ska vara noga med tillagningstiden. Och där talar man om sekunder. På varje enskild ingrediens är det sekunder som gäller för att råvaran ska komma mest till sin rätt. Och sen är det smaksättning. Hela tiden att man smakar av. Även om man har gjort så måste man i sista ögonblicket stämma av smaksättningen. Precis. Och det är de tre grundprinciperna för matlagning som jag har lyckats mest med. Men alltså, det är så enkla saker egentligen. Alltså, jag säger också så här. Alltså, man ska inte hålla på och plocka och pilla och hålla på. Alltså, ett tag, vad kommer du ihåg? Det var populärt, men man skulle göra såna här små droppar överallt. Ja, ja, ja. Alltså, vad fan håller man på med? Alltså, laga mat, nylagad mat, servera den varm. Här är en boss med. Antingen vi sitter här eller sitter inne i matsalen. Då vill jag att alla sitter. Och är det gryta till exempel på hösten, då sätter jag grytan på locket. Ja. Det här och lyfter på locket och all doft bara sprids ut så här i matsalen. Ja, det är så det ska vara. Ja. Och det kan till och med bubbla lite grann i grytan. Så man ser att det är varmt, eller hur? Nej. Istället för att stå där och hålla på småfibla. Det är borta, hoppas jag. Hoppas det är borta. Det var ett tag, men det var vissa restauranger som hade det där. Men det blev ju mycket. Ja. Ja, men det var ju ett tag det här. Det var liksom, jag vet inte. Tror på det. Ja. Då kör vi. Gål, underbart. Men det är i alla fall, Gunnar. Roligt att ha det här. Vi har gjort mycket grejer tillsammans. Och haft väldigt trevligt. Och vi har rest ihop och sett mycket. Framförallt i Frankrike. Ja. Och Det känns väldigt kul att du är här. Och nu ska vi laga lite mera mat här. Ja. Nu ska vi köra på. Nu ska det glöda i köket här. Ja, vi får hitta på några rätter till som vi kan göra tillsammans. Det är så du har ju det, vi ska ju... Ja. Kan vi lova det? Vi ska göra en hallonsufflé. Ja. Det är ju din specialitet. Det var faktiskt en sak som jag lärde mig där nere i Frankrike. Okay. På La Réserve de Beaulieu. Och det var det så att vi fick ju inte så mycket personalmat. Det var väldigt snålt tilltaget. Och det delades ut en liten bit av maten. Och man fick... Jag gick ju ner 15-20 kilo den där sommaren när jag jobbade där. Kan man börja där nu? Och sen i alla fall så fick man ju aldrig röra någon mat. Utan man bar in skålar med mat. Och när gästerna hade tagit vad de ville ha så skulle alla skålar ut till köket. Man fick inte ta en ärta som blev över. Tillbaka till köket. Allting skulle tillbaka till köket. Men det var en sak som vi serverade rätt mycket. Och det var hallonsufflé. Det var en stor form för två personer med hallonsufflé. Och den kom alltid in med stor succé. Och den serverades till gästerna och de åt ju inte upp den där. Och det fick vi slafsa i oss utanför köksdörrarna. Och det var det jag levde på, att äta hallonsufflé. Om jag hade flera som åt det på min station, då hade jag fått en extra tilldelning den kvällen. För det var min stora... Men man kan ju ha det jävligare än äta hallonsufflé. Nej, men det var det enda jag fick trösta mig med. Och då lärde jag mig hur de gjorde där nere. Speciella tekniken. För att många recept som man har sett i Sverige då på sufflé. Så har de inte de här kriterierna som jag tycker är viktigt. Och när vi gör den här så ska jag berätta det. Vad det innebär att lyckas med en sufflé. Precis. Och det är egentligen, om man gör det så är det så enkelt. Ja, det är det. Ja. Det är ju enkelt. Va? Jag känner när jag häller i sufflésmeten i formen. Ja. Den här kommer att bli bra. Jag är inte dubbekymrad. Nej. Det gäller att man smörjar kanterna ordentligt så att det inte fastnar någonstans. Ja. Sen, det ska vara som kockmössor. Ja, just det. Och då är det så att smörjer man suffléformen invändigt med smör och så har man socker. Då fungerar det som ett kullager på sidan för när sufflén stiger. Och så blir det gott också. Men är det ingenting på sidorna, då fastnar sufflén där. Det blir ingenting. Ja, det är mycket med det där. Ja, vi har mycket att se fram emot här. Absolut. Nu som ni vet. Och det är verkligen... Vi kommer att berätta mera skrönor, Gunnar och jag, medan vi lagar tillsammans. Och ska ha väldigt trevligt i köket. Ja. Och återigen, Gunnar. Det är så trevligt att vara här. Och njuta av svenska. Väldigt roligt att du kommit. Underbart. Gamle kompis. Skål. Skål. Tack, Leif. Glöm inte att prenumerera så ses vi snart. Hallonsufflé på G. Hej då.